Fjolårets tabellfemma i allsvenskan Mjällby står för motståndet imorgon. Lite av ett succélag förra året. Vad är dina spontana tankar inför matchen? Väldigt rolig träningsmatch att ha. Mjällby är ett kul lag att spela mot. Ett bra, välorganiserat lag med många duktiga spelare. Så det ser vi fram emot. Hoppas att vi kan bygga vidare på framförallt andra halvlek mot Häcken, där vi kände att vi var på rätt väg och pusselbitarna börjar sakta men säkert rulla på plats i vissa delar i spelet som vi vill att de ska se ut. Och det hoppas jag att vi kan bygga vidare på nu imorgon här mot Mjällby. Efter matchen mot Häcken så pratade vi om starterna i de båda halvlekarna som inte var de bästa. Hur har ni pratat någonting om det, hur ni ska göra för att undvika det i denna match och kommande matcher? Vi har pratat en del om det och framförallt har vi pratat om det hur vi måste reagera om vi får några motgångar på olika sätt, att motståndarna gör något mål eller vi inte kommer in i matchen på rätt sätt eller ja, något domslut emot oss eller så, hur vi liksom ska tackla det då och inte påverkas utav det utan bara köra på. Och där är vi ju inne på en resa kan man säga, där har vi ett litet jobb att göra, men vi är på rätt väg och det visade den här matchen att vi kom igen bra. Både efter en dålig start i första halvlek och efter en dålig start i andra halvlek. Hoppas jag såklart att vi kan börja den här matchen mycket bättre än vad vi gjorde i första halvlek mot Häcken då. Men det räknar jag med att vi ska kunna göra på ett bättre sätt. För första gången på lite drygt 9 månader finns Andreas Granqvist med i matchtruppen. Vad betyder det? Ja, det betyder ju jättemycket för många delar i verksamheten. För det första, för Granen själv så är det jättekul att han kan vara med och bidra på planen nu. Han har gjort ett fantastiskt bra jobb här i sin rehabilitering och varit otroligt noggrann och seriös och ambitiös och tränat utav helvete här i vintern med att träna upp sig igen och komma på en fysisk status som krävs då. Och gjort det väldigt, väldigt bra. Och Dale och Mackan och Harald och kompani har gjort ett jättebra jobb här på det fysiska medicinska med att se till att få han i rätt, on the right track. Så att det är jättekul. Sen betyder det såklart mycket för laget att få tillbaka sin kapten som är extremt skicklig på att styra och snacka och ställa och pusha och driva på. Och det är någonting som vi känner att det är Granens lagkaptens roll och personlighet på något sätt. Något som vi verkligen gärna behöver få in i laget här nu också. Så att vi hoppas att det blir en bra halvlek. Han ska spela max 45 minuter. Vi får se lite hur mycket det blir, men max 45 har vi sagt. Och så tar vi det därifrån. Men det är jättepositivt både för honom och för laget. Några som fortfarande är frånvarande, hur ser skadebilden ut i truppen? Skadebilden är ju så att Anders har ju fortfarande lite bekymmer där med hälen, det som hände i förra helgen. Så Anders kommer inte stå. Viktor Göransson fick ju en hjärnskakning här i matchen senast. Så han är i den här trappan för huvudskador, så han är inte aktuell för att spela ännu. Brandur är inte heller okej efter sin smäll då från förra veckan där. Har jag glömt någon mer? Asad har varit sjuk och fick lite känning också i en baksida, så han är inte heller aktuell då. Men ja, och sen har vi de gamla skadorna så att säga, som vi har vetat sedan tidigare. Men annars så ser det bra ut, annars är alla disponibla. Sen är ju inte Viktor Lundberg i spelskick ändå efter sin blindtarmsoperation. Han har varit ute på planen, varit med på lite lättare spelövningar, men behöver ha någon vecka till innan såret är så pass läkt att han kan gå in i matchsituationen fullt ut. Och Kalle i målet har varit igång och tränat lite, men vi kastar inte in honom i matchsituationen ännu då, utan vi kommer ha Nils på bänken då, tillsammans med Alex som kommer stå.